Välkomna tillbaka! Idag blir det Asteroid Core, som är asteroidkärnan då. Kyle har ju kommit in i inre kärnan av den här asteroiden och ska nu infiltrera basen och försöka förstöra asteroidbasen inifrån. Så vi ska väl hitta kontrollerna för där kanonen sitter. Dit nu vi ska. Men vi kan ju inte ta oss dit just nu på grund av att det är sån hög höjd. Däremot kan vi ju använda den här. Använda vår sikte och leka lite pruttskytt. Pruttskytte. Då står vi ner här. Så. Just det. Här borta. Har vi en Assassin Droid. Lönnmördarrobot. Man kan ju säga att det fanns någon liknande sån här lönnmördarrobot i Empire Strikes Back. Så var det den här IG-88 som då var... Eller, så. Vad häftigt kan du inte gå med. Jag får stänga av energifältet. I alla fall, IG-88 var den där lönmade roboten som befann sig på kryssaren med Bust, Darth Vader och Boba Fett när man skulle anlita... När man skulle anlita... ja, prisägare till den här jakten efter Millennium Falcon och Han Solo. Sen hade vi åt sen till sån här mördarrobot som heter IG-11 som var med i Mandalorian. När man hade sänt ut mördar eller prisjägare efter Grogu som kallades för Baby Yoda innan han fick sitt officiella namn. Så då hade vi en sån här, nu vill ju inte, nu ser de inte ut som en sån där klassisk mördarrobot utan en annan modell, men det är väl ungefär något liknande. Samma typ av uppdrag. Ja, förmodligen är det dit in vi ska sen. Ja, vi ska ju tillbaka dit ändå sen, så då kan vi ta... den där rail-charchen sen när vi väl är tillbaka. Då ska vi se, kan vi ta fram ljus av den här. Aj! Just det! Till skillnad ifrån i det här spelet är att man slåss mycket snabbare med händerna. Till skillnad ifrån ettan och sen det andra Dark Forces 2. Där slog man med händerna mycket långsammare. Men jag har ingen intresse av att använda händerna för att det är inte värt det. Man förlorar för mycket liv och sådär. Så, då ska vi se. Här, vi ska leda upp en sån här fyrkantig svart robot. Som man kan se i fyran, den här Autodito är i Javas stora värld, eller fordon. Då är det sån här blåstig, sån här fyrkant som går långsamt. Så det låter så runk, runk, av något slag. Vi ska leda upp den för trappan här, upp till den här dörren. Sen är det hit vi ska in, det är vårt slutgiltiga uppdrag, det är att komma in hit, ta den röda nyckeln och sen försöka byta målet för vår, för den här asteroidens kanon. Från den galaktiska republikens bas till den här asteroiden, till den andra asteroiden. Så vi kan förstöra fienden och sen ska vi förstöra den här asteroiden inifrån. Så det är det vårt uppdrag gäller. Nu ska vi öppna den stora porten. Nej. Nej, han slog inte.
Nu är det lite lyst. Han bara står och styrar. Uppenbarligen har de inte fixat möjlig animation för officerare och kommendörer. Så det är väl därför de inte gör någonting. Nu ska vi se om vi kan försöka döda den där. Så. Nu ska vi leda upp den här block, eller vad nu än heter. Ja, det är snabbare än vad jag trodde. Jag trodde det skulle vara så här jättelångsamt som en sköldpadda. Det var snabbare än vad jag trodde. Glork, kanske det. Glork. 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 Där. Nu ska vi låta den öppna dörren där så vi kan komma in. Det här spelet har ju även bara en sekretärie. Så det var bara det. Nu ska vi ner här och förstöra galvet här. Så. Och så ska vi in här. Oj, nu kommer en sån där Sentry Drone. Eller vad den nu heter. Okej, nu ska vi upp. Jag tror vi ska upp hit. Sådär. Och så ska vi... Så. Här tydligen var en dålig idé. Alltså. Sådär, nu har vi förstört elledningen. Pappa. Nu har vi förstört larmet. Pappa. Nu ska vi skynda oss och ladda upp den här asteroidens kanons skott. Och så ska vi byta målet så att utöka kraften i den här kanonens skott. Och sen så ska vi också byta mål från republikens bas till att den istället riktar sitt skott mot den andra asteroiden. Och sen så ska vi som sagt se till att sen ska vi se till att så. Sen, där ska vi upp. Därför ska vi upp hit. Så kan vi använda persuasion som inte ser oss. För vi ser upp där, för det är ett stort mörkt hål där. Ja, nu vet ju Imperial Remnants att vi är här. Så nu får vi försöka vara snabba. Så. Där även till. Sådär. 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 Nu har vi... Så ja. Bra. Nu har vi satt full kraft. Oj. Någon sån där träningsrobot. Men det verkar vara något till där som... Aj, där är det. Så, då ska vi tillbaka till den här stationen och så ska vi använda... Och så ska vi använda
kanonens kraft till att förstöra. Då kommer han till sån där jävla rocket launcher, eller rocket man. Och så ska vi använda då kraften till att spränga en andra sidan då. Set the self-destruct and get out of here. Så ja, som ni noterade där så har Kyle nu lyckats förstöra andra asteroiden. Försäkrat att rebellbasens eller den galaktiska republikens bas är säker och liksom inte under hot längre. Så det är jättebra. Så hittade vi en ämne. Så nu har vi fått till 3 stjärnor till. Nu är jättebra, så är vi nu med Disciple. Ja, den borde ju egentligen vara en Jedi Lord, kan man ju tycka. Jag valde att välja Protection för att så att Kyle får mer i skydd. Och sen att fullt i Saber Throw så att han kan ha, så att han får bättre skicklighet är att testa sin ljusabel och så att det kostar mindre kraft att göra. Det kommer att bli ett hektiskt uppdrag igen som det var när vi körde bana 15 i Dark Forces 2 när vi skulle fly ut i det fallande skeppet. Vi ses.